Helia, nummerupplysning, god middag. Ja, god middag. Jag heter Fredrik Lindström. Ja. Jag skulle ha ett nummer i Stockholmsområdet. Ja. För det är 08 numera även norr om Stockholm här, va? Ja. Till en Torkelsson. Torkelsson, ja. Ja. Och han heter... vänta, förlåt mig. Nej, Ruben, vad gör du för någonting? Jag har ju sagt åt dig, aldrig leka med den där. Nu gick den sönder, ser du? Titta. Nu lägger du ifrån dig den där och så rör ingenting. Jag bara sitter i telefon. Ja, var var jag någonstans? Ja, Rubensson. Förlåt, nu rör jag till det här. Urban Torkelsson heter han ju. Urban Torkelsson, ja. Nej, nej. Vad sa jag? Nu blir jag riktigt arg på dig. Nu lägger du ifrån dig den där genast. Inte röra den nu. Pappa sitter ifrån telefon. Ja. Och han bor i Stockholm någonstans. Ja, Urban Torkelsson. Nej, men snälla. Nu blir jag arg. Nu blir jag riktigt arg, förstår du. Nu rör du inte den där en gång till. Hör du vad jag säger? Inte en gång till. Nej, nu blir jag riktigt arg på dig, hör du. Nu lyssnar du. En gång till, Ruben. Och då åker byxorna ner så då blir det svångrämmen. Nej, nu blir jag riktigt arg på dig. Nej, nu låter du bli den där. Nej, nu! Va? Nu blir pappa riktigt arg på dig. Ruben, nej. Ska du höra vad pappa nu? Nej. Men Ruben, nej, låt den där vara nu. Ja, nej men låt. Ja, var var vi någonstans igen? Ja, du hittar det... ingen sån som... Nej, är... bara Lena. Aha, ja. Ja. Ja, det är inte mycket. Behöver hjälp. Ja, nej, det går bra, så jag säger åt henne. Ja, nej, det är inget problem. Jag har fast hand med honom, så, ja. Så att det är inga problem. Nej, ja. Nej, nu låter du bli den där. Inte röra den en gång till, säger pappa. Hör du vad jag säger? Nej, nu blir jag arg. Nu ska jag ta in med hårdhandskarna. Jo då, lugna dig, ska jag föra. Nu säger jag till dig på skarpen. Nu lyder du pappa. Nu hör du, inte röra den en gång till. Den går sönder. Hör du det? Nu lyder du pappa. Så, ja. Nej, vad gör du för någonting, Ruben? Nu ger du dig genast. Nej, låt bli den där. Nej, hör du. Nu lyssnar du på pappa. Ja, jag ska gå och ta itu med honom. En gång till och då blir jag riktigt arg, så där. Ja, tack ska du ha. Hej då. Ja, en enda gång till och då... Nej, nu blir jag arg. Nu blir jag riktigt arg. Nej, Ruben, vad gör du? Nu blir pappa arg.